Idag delades Nyhetsmorgons filmpris ut för femte året. Det gick till regissören Lukas Moodysson för hans uppmärksammade film Fucking Åmål. I mina mörkaste stunder trodde jag att ingen skulle gå i sedan. Och i mina balanserade stunder trodde jag att en del skulle se den och att en del skulle tycka att den var bra. Det är så, bara så lätt att känna igen sig. Det finns så mycket liksom, olika grejer som man känner igen sig i. I Galin och i Agnes och i killarna och i föräldrarna. Och... Fucking Åmål är hans första långfilm. Lukas Moodysson debuterade som poet när han var 17 år gammal. Och skrivandet är fortfarande centralt trots att han numera gör film. Jag kanske värdesätter själva skrivandet och manuset väldigt högt. Och jag tycker att jag liksom kanske fortfarande är bättre på det än att regissera, för att jag regisserar rätt lite. När jag ser mina filmer så ser de nästan ungefär sådär som man ser en teaterföreställning. Allting är helbild liksom. Jag tänker inte liksom så här bilder och så. Så det kanske hänger ihop med att jag poet. Johan Hult. Han undrar om du skulle till Christian ikväll. Han är kär i dig. Jag tror man liksom gör väldigt mycket fel om man, när man gör sig till och försöker skriva ungdomsdialog och så mycket så här. Och jag bara sådär. Jag lägger väldigt mycket tid på att, de ska bli, att repliker ska bli talbara. Sägbara, som man ska kunna säga dem. Jo, men jag undrar bara. 700 000 personer har sett Fucking Åmål. Lukas Moodysson jämför filmen med en stråkkvartett och säger att nästa film blir en symfoniorkester. Förstår vi inte mobiltelefoner? Det är så knäppt om jag säger en sån sak, för jag inte lyssnar på klassisk musik, men... Men det är lite så ändå på något sätt liksom, att en stråkkvartett behöver inte vara sämre, men det är bara att den kanske liksom, det är färre röster liksom. Det är bara ett fyra instrument, det kommer inte gå liksom i samma riktning lite mer. Medan en symfoni liksom är mer så, och det är lite så möjligen, att det ska liksom vara fler skådespel, det ska hända mer saker liksom.